Hej och välkomna. Idag är vi i Bryssel och Cecilia Wikström, du hungerstrejkar idag. Ja, och det gör jag för att visa sympati att Europaparlamentet står på Nadia Savchenkos sida. Och Nadia Savchenko, det är hon, den ryska pilot eller den ukrainska piloten som sitter fängslad i Ryssland sedan juni förra året. Det är väldigt lång tid, nästan ett helt år. Och vi kräver här egentligen att Ryssland, att Putin nu, det är för mycket begärt kanske, men eftersom han är den totalitära diktator som han är, men vi kräver att han på ett civiliserat, humant och europeiskt sätt ska släppa henne. För att hon är fängslad, det strider mot internationell rätt och det finns ingen rättslig grund att hålla henne spärrad. Och det strider också mot Europakonventionen som Ryssland ju faktiskt säger sig omsluta. Och Savchenko strejkar själv sedan i 131 dagar nu. Ser du något hopp för att de frigör? Du har skrivit det här brevet till ambassaden, den ryska ambassaden, och sen har ni i parlamentet röstat resolution förra veckan. Tror du att det kommer göra någon effekt? Vi hoppas ju såklart på det, men parlamentets resolution är ju väldigt entydig. Och sen så är vi då ett stort antal parlamentsledamöter som väljer en varsin dag för att visa att vi hungerstrejkar, för att visa att det här händer och att det sitter en ung kvinna fängslad på ett helt illegitimt sätt av Putin-regimen i Ryssland. Hon har alltså förts över gränsen och satts i fängelse och hennes hälsa står på spel. Mm. Och det här är vårt sätt att praktiskt visa att vi står på hennes sida. Mm. Och så ska vi prata om situationen i Ungern. Tidigare i veckan så hade du Frans Timmermans som är viceordförande i EU-kommissionen hos dig i utskottet för framställningen där du är ordförande. Och du ställde en fråga till honom. Ja, han blev ju rätt skakad får jag säga. Jag frågade honom om det verkligen är så att det är kommissionens uppfattning som han själv har skrivit på sin blogg. Och om det är så kanske han ska bli lite mer försiktig med vad han skriver på sin blogg. Men det han skriver håller jag helt och hållet med om. Att det strider mot fördraget, det som sker i Ungern. Alltså att man i Ungern nu vill börja föra dialog eller öppna ett samtal omkring att återinföra dödsstraffet. Det är en sak. Men den stora och viktigaste saken, det är att i Ungern man nu tycker att det är legitimt att skicka ut en sån här frågeformulär till alla medborgare över 18 år som är absolut främlingsfientligt och strider mot allt det som vi känner som Europas värden och värderingar. Där man pratar om människor från andra länder som i princip parasiter och verkligen på ett nedvärderande och diskriminerande sätt. Det är inte rimligt att man gör så i ett av Europas medlemsländer. Och när man tror då att Ungern har sjunkit till den allra djupaste botten, då inser man att det finns en nivå till att sjunka till. Vad svarade Timmermans? Ja, han blev ju helt perplex, men så sa han att ja, det här har jag skrivit på min blogg och jag tycker att det är också kommissionen. Naturligtvis är det kommissionens uppfattning, alltså vad han skriver på sin Facebook-sida. Så på ett sätt så är det ju en väldigt seger för oss som tycker att det här borde kommissionen verkligen ta strid för. Men det har de ju egentligen inte gjort, och i alla fall inte offentligt. Så att vad en av kommissionens kommissionärer skriver på sin Facebook-sida kan man ju nästan inte tolka som att hela kommissionen står bakom det. Mm. Är det så är det ju väldigt bra. Och nu får vi väl hoppas att han också börjar leverera lite. För Ungern är ju på väg att bryta mot EU-lagarna en gång till, och det har de gjort tidigare också och då har tagit ställning emot det. Vad ska man göra för att det inte ska fortsätta? Alltså, det är ju bara inte klokt vad som sker, alltså, där de grundläggande rättigheterna sätts ur spel och där rättsstatens principer har urholkats på det här fruktansvärda sättet. När Ungern gick med, då lovade man och förband sig till Köpenhamnskriterierna, till exempel detta. Rättsstaten ska vara oberoende, grundläggande rättigheter, allas rätt att publicera sig ska vara fritt, och så har man infört en censurmyndighet och man har tvångsförtidspensionerat ett stort antal domare och stoppat dit partitroget folk istället. Och nu tar man det till en ny nivå när man alltså vill uppvigla vanliga medborgare att börja hata utlänningar. Mm. Det är fruktansvärt, och så får man ju naturligtvis inte göra. Det skapar en polarisering i samhället och det skapar också en
konstant polarisering och konflikt med EU som man är en del utav. Men det är ju på samma linje. Alltså, Orbán har ju sagt tidigare att det finns två ledare han beundrar. Den ena är Erdogan och den andra är Putin. Så det är klart att Ungern är ett remarkabelt land i Europa just nu. Och ja, som sagt, att komma med det här och att då säga mitt i allt detta också att man vill öppna för en diskussion om att återinföra dödsstraffet. När EUs länder, land efter land som skulle gå med i EU, avskaffade dödsstraffet för att ens kunna få börja förhandla, ja, då vill han återintroducera det. Jag tycker det säger mycket om Orbán och det säger väldigt mycket om Ungern, och jag beklagar verkligen medborgarna i Ungern att behöva utstå detta. Men vad ska EU spela för roll i det här? Naturligtvis vara fördragens väktare och se till att det ett land har bundit sig till, det måste man också leverera. Gör sig tillräckligt till det? Absolut inte, och därför behöver vi se att vi får till en mekanism som ser till att Köpenhamnskriterierna efterlevs också sedan ett land har blivit medlemmar. Så att man inte ser Ungern som ju är på ett sluttande plan. Men som sagt, jag trodde att botten var nådd, den är nu inte nådd, den är ju fullständigt ur. Fortsättning följer. Vi har en god nyhet också. Din rapport antogs igår i utskottet för medborgare, fri och rättigheter om att ensamkommande flyktingbarn ska undantas från Dublinförordningen. Ja, det var ju ganska fantastiskt. Det kom ju ett domslut från Europadomstolen som sa att barn under 18 ska undantas från Dublinförordningen, så tillvida att det land där barnet är och har lämnat in en asylansökan är det landet som ska göra prövningen, inte första ankomstland. Så tiden är slut nu när vi fraktar barn som paket eller resväskor kors och tvärs mellan våra medlemsländer. Nu är det där barnet är, kanske har börjat gå i skolan, kanske har fått en fosterfamilj eller en vårdnadshavare som ska se till att barnet får en ny start i livet. Lära sig språket, bli rotad i det nya landet och verkligen inte hela tiden oroa sig över att föras till ett annat land och börja om från början en gång till när man redan har haft det så svårt. Så att det här är jag naturligtvis glad över. Och jag är väldigt glad över att domslutet i och med detta kommer att följas. Alltså, vi vet ju redan att det finns vissa medlemsländer som skulle vilja se en alternativ tolkning av det här domslutet. Men nu har jag ett mycket, mycket starkt förhandlingsmandat. För det var 49 som röstade för och 3 som röstade emot. Och det var de främlingsfientliga, varav Sverigedemokraten var en. Så att det är klart att det här är för mig en oerhört stor seger, och det är ju med ett mycket tungt mandat som jag ska öppna förhandlingarna med rådet och kommissionen kring detta. Och vad är tidsramen? Ja, vi har ingen sån ännu. Vi har inte börjat förhandlingar ännu. Jag har ju suttit med andra förhandlingar, ganska långdragna och svåra sådana, så att kanske efter sommaren att vi sätter igång med det här. Okej. Lycka till. Tackar. Tack så mycket. Vi ses nästa vecka igen.